Nu ber jag er att ni ska titta upp i kupolen. För ovanför där så hänger de här 13 klockorna som väger mellan 2 och 60 kilo. Och bara att bära upp de där klockorna har ju varit en prestation. Och det är kyrkogårdsarbetarna som har gjort det, så de borde nästan också få en applåd, tycker jag. När vi nu ska ta klockspelet i bruk ber vi dig om nåden att dessa klockor ska få ljuda rent och klart och påminna om tonerna från himmelen. Thank you.